Tja. Jag hade tänkt att måste om ni ringer. I know, fjantig ring, men but I know it's a fjantig ring, but ja, den kliar också så jag tror att den jag hade den på det filmet. Det här. Det. Så blir det nästan. Det här. Det här. Så. Det här. Det. Alltså jag nuddar inte. Jag var så här med. Så att, jag tänkte att jag skulle göra en video där jag visar upp alla mina 18 nagellackar. Men I can do that någon annan gång. Jaha. Alltså jag bara improviserar mig genom hela min video. Detta ska egentligen vara en vlogg. Väldigt stundara vlogg. För jag kan inte filma över. Jag kan inte filma över hela mitt hus för jag är inte själv hemma. Så jag får vara här. Nej, skoja menar jag. Och ingen gråt så här. Ingen gråt och så satt där. Ja. Oj. Ja. Ja. Det här var min onsdagsvlogg. Så röd ut. Ser så röd ut här under. Ja. Vi ses en annan gång. Men tja och hej då.